Klassisk lufttröja i bomullsmaterial. Nu i helgen endast 149 kronor på klubbhuset.com. Grattis Umeå! I augusti öppnar klubbhuset! Nu skiter vi den här Dressman-reklamen, va? Men det stämmer faktiskt, vi kommer öppna en butik i Umeå i augusti. Det kommer bli helt grymt. Jag står här med klubbhusets nästa SMU-klubba från Salming. Det är ett helt nytt skaft med X-käft upp till och 2,0 graders tip-curve här nere. Jag och chefen kommer prata massvis om den här klubban i nästa veckas Studio KH. Klubban finns nu att förbeställa på klubbhuset.com. Helt grymt. Det var faktiskt allt vi hade från helgtipset för den här terminen. Vi kommer ersätta det med Studio KH varje fredag fram till sommaren. Om ni vill att helgtipset ska komma tillbaka till hösten så får ni hjälpa oss. Dela det här avsnittet på Facebook. Får vi 100 delningar så har chefen lovat att vi ska få komma tillbaka till hösten. Får vi mindre så blir det inget helgtips. Ha det nu bra i sommar allihop och dela den här videon då.